Jag går nog du. Jag måste gå. Jo, det må du. Jag är lika ung igen då. Åh herregud, gå. Och gutta. Gå. Gör det? Ja, gå. Jag lika... Kan du vara snäll, bara gå? Jag kan inte. Jo, gå. Jag kan inte. Jag kan inte. Nej, för att du är full. Nej, jag är ädru. Jag är ädru. Nej, men jag ringer purken då. Ja. Ring politiet. Politiet! Jävla idiot. Gammal är du, 3 år. Ja.